Ja, jag tänkte bara lite grann i förbifarten nämna några ordspråk som vi rör oss med uppe i Gråbo. För det är faktiskt så att vi i Gråbo har våra alldeles egna ordspråk sprungna ur livet, ur den lilla byhålan. Vi kan göra så att vi kompletterar varje ordspråk med en bild så att ni lättare fattar galoppen om ni är fullständigt från vettet. Här kommer den första. Den som gräver en grop åt andra gräver den oftast i Gråbo. Vi kör den till här. Det man inte har i huvudet får man ha i Gråbo. Här kommer ett ordspråk till er. Köp inte grisen i Gråbo. Den har ni säkert hört. Och sen sista. Bakom varje framgångsrik man står en misslyckad i Gråbo.